God kväll. Just när ni trodde att ni hade blivit av med oss så dyker vi upp igen. Vi jobbar på här i Refedalen med att informera, få information och tyda information. Bland annat så har vi skickat en fråga till SGU om hur prospekteringsarbete går till. Det tyckte vi var en rimlig fråga till en statlig myndighet och att man borde kunna få ett neutralt svar. Men icke sa icke, de hänvisade till Bergsstaten. Så vi frågade Bergsstaten, alltså den beslutande myndigheten, hur prospektering går till. Och de duckade också och hänvisade till Svemin, som alltså är branschorganisationen för gruvbolagen. Och den länken vi fick av Bergsstaten, den landar i en 102-sidig pdf som i princip är en reklamfilm för prospektering. Bland annat så inleds den så här. Prospektering innebär tillfällig tillgång till mark och undersökningstillstånd är begränsade i tid. De metoder som används ger typiskt sett inte några bestående eller påtagliga spår i omgivningen. Och så där fortsätter det. Så heja Sverige för... Här tror man ju att vi lever i ett samhälle där man kan få neutral, opartisk information från myndigheter. Men de hänvisar till branschorganisationen. Mycket, mycket märkligt. Jag kommer lägga upp screenshots på det här så att ni inte tror att jag blåser er. För det är nästan för dumt för att vara sant. Så fortsätt att fylla i namninsamlingen. Fylla på namn, skriva under namninsamlingen. Mot Bolidens ansökan om undersökningstillstånd i Kalix och över Kalix kommun. Tack för stödet.